Μιας είμαι κουαμύρο. Γύρω μου μιασάζε να φοβά κυρία Καρίνη. Λετώνε η λεάγαρα μπέρουγιο. Och det här är mica, en mineral som hela världen just nu skriker efter. Den ingår i våra elbilar, den ingår i en massa elektronik, den ingår till och med i sminket som många bär. Mikan kommer ofta från fabriker i Kina som i sin tur har hämtat den här på södra Madagaskar. Men det som inget av de här företagen som säljer produkter som innehåller mica berättar är att den bryts under svåra förhållanden av barn. Semana fiasa. Fayuno fa fucking ina negole ville. Vi har spårat mikan från barngruvorna hit till ett lager i staden Fort Auvergne i södra Madagaskar. Och härifrån skeppas alla de här säckarna iväg med fartyg i container över havet till Kina. Och vidare till några av världens största elbilsmärken.